Ärade medborgare av Kristinehamns stad. Det är som vanligt en stor ära för mig som borgmästare att få stå här och tala till er denna invigningsdag av fastighetsmarknaden. I år kommer festen att vara i dagarna fyra med harsprånget, uppträdande utav alla de slag och sist men inte minst de vackra fastighetsflickorna som ni snart ska få beskåda i verkligheten. Apropå verkligheten så är min verklighet en annan i år. Tronföljden är räddad till borgmästeriet. Min förstfödde son har kommit till världen. Carl Albin är idag 7 månader gammal och för att undgå att stå hej här på balkongen så får han i år vara i sin trygga barnvagn nere hos er och sin gudmor. En annan verklighet är att dagarna nu börjar klockan 5 på morgon. En okristlig tid hade jag sagt för ett år sedan. Men idag när man vaknar av en liten pojkes resonerande med sin fantasier och man försöker komma ur täckets varma, hårda grepp för att titta ner i spjälsängen som står vid fotänden. Och där möter man ett par tindrande, klarblå ögon. Så fulla av liv att även hans gosedjur i spjälsängens huvudände verkar levande. Man får genast en ljuvlig, len stämma och säger: och vad gör en sån liten skitunge uppe nu då? Till svar får man ett underbart stort leende från öra till öra med 2 små risgrynsstora tänder i underkäken. Och underförstått så låter han meddela att det är hög tid för en stor, jättegod vällingsflaska som han får sätta sina 2 nyförskaffade tänder i. Verkligheten för Kristinehamn idag är att morgonljuset för fastighetsmarknaden har gått upp. Och jag hoppas att era ögon ska tindra och att era munnar ska le i dagarna 4. För nu är det fest. Och vi önskar er en riktigt trevlig helg. Och härmed förklarar jag 1998 års fastighetsmarknad för invigd. Det såg väl enkelt ut. Det gäller alltså att ta i lagom hårt. Och tänk nu på att rondellen är fortfarande trafikerad på andra sidan. Då ska vi föra protokoll på det här. Och nästa som ska fram är... Ingrid Märta för Socialdemokraterna och Dag Sandblom från Kristdemokraterna. Ja, bättre lycka nästa gång. Det är nu det gäller. Skottet är väl ingen rätta.
gevär. Det var mitt kast. Nej, nu ska vi se. Du har ju bott bort i skogen före, så du borde vara van med det här. Som avslutning från de här lagen så har vi Eva Wennstrand och Wennström, förlåt, från Socialdemokraterna, och Kjell Olsson från Kristdemokraterna. Det är alltså nu det gäller att skilja lagen åt, för att de ligger precis lika just nu.
Kebanisk klubb har ju varje år som en del av sin humanitära verksamhet i samband med fastingen delat ut ett stipendium till någon förtjänt person som gör berömvärda insatser för ungdomar, handikappade eller gamla i Kristinehamn. Stipendiet som är på 5000 kronor tilldelas i år Thomas Rosengren, som jag vill gärna se här uppe på scenen. Varsågod och stig på. För hans arbete med att starta och bygga upp brobyggarna till en aktiv verksamhet för unga pojkar. Den ideella organisationen Brobyggarna har blivit något av ett andningshål för unga killar som inte har någon etablerad papparelation i Kristinehamn. Thomas, som är närpolis, har under en lång rad av år fungerat som en extra pappa för många killar i tonåren. Enligt vår mening är det också extra lovvärt att brobyggarna i Kristinehamn inte bara vänder sig till så kallade värstingar eller potentiella sådana. Istället är alla killar från 13 till 14 år hjärtligt välkomna till organisationen. Utnämningen av Thomas Rosengren ska också ses som ett lika stort tack från Kevanis klubb till alla andra pappor och manliga vuxna så lägger ni tid och omtanke i brobyggarnas verksamhet. Grattis, Thomas!
Ja, han är ju väl värd en applåd. Och här kommer... Så. Så där, ja. Vill du låna micken? Ja, jag vill också passa på och säga några ord när jag nu står här på scenen. Det är ju naturligtvis fantastiskt att tilldelas det här stipendiet. Och jag är naturligtvis mycket, mycket glad och överraskad att få stå här. Men jag vill ju samtidigt rikta ett stort tack till alla de gubbar som vi faktiskt kallar oss, som deltar i det här arbetet. Vi är ju ett 15-20-tal gubbar här som egentligen allt från start har varit med om att bygga relationer till de här grabbarna. Att bygga broar emellan generationer, människor emellan. Och naturligtvis vill jag rikta ett stort tack till alla de ungdomar som finns med. Det är ju ett 50-tal ungdomar som har varit med nu i ett par års tid. Och utan dessa grabbar så hade vi ju inte kunnat bygga några broar, eller hur? Och sen vill jag slutligen också tacka alla de resurspersoner. Det är ju många människor som har engagerats i det här arbetet. Många resurser som finns runt i vårt samhälle. Tack så mycket. Jag ska lägga ner mikrofonen, ta fram en stor kniv och sprätta upp brevet som förkunnar vem som är fastingsflicka 1998. Fastingsflicka 1998 är nummer 2, My Berggren. Och alla andra flickor, det vill säga de fyra, är 2 år. Vi har ingen inbördes räkning. Ge henne en applåd till. Priset till fastighetsflickan är ett smycke skänkt av Tom Beren. Delas ut av Kivanis ordförande, eller rättare sagt president Erling Stav. Smått, smått, smått.
mot Värmlands lantmän. Hej Hasse! Hejsan! Nu ska vi se vad ni har. Allt för trädgården. Gör bra. Hund- och kattmat. Smaskens. Och nytt plåttak ska det bli. Kan de ha fönster, tro? Jajamän! Det finns ju allt den behöver. Värmlands lantmän, inte bara för kycklingar. Det är vi som pekar i lusasken. Välkommen du också till matbutiken för folk som handlar ekonomiskt. Centralt med stor inomhusparkering. Sval bil på sommaren och varm på vintern. Var lite bekväm och ekonomisk i sommar. Njut av en färdiggrillad kycklinghalva. Kanske med någon av våra egentillverkade sallader. Och lite färska grönsaker. Just nu köper du en färdiggrillad kycklinghalva för 17 kronor. Handla till rätt pris, på rätt pris.